Avdelning framryckning! Öka, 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 öka! Skjut! Upp på benen igen! Framryckning! Framåt, framåt, framåt! Skjut! Gott så! Det här blir fint där. Han verkar hård den där nya. Eller? Ja, de behöver röra på sig. Sista flaskan som går. Är det där? Har vi ingen mer? Nej, nej. Åh, fy fan. Det räcker ju bra till två. Det räcker till oss. Så, tack. Snåla inte med fläsket här nu. Vi ska vara igång hela dagen. Ska vi få en bit till? Kom igen. Ja. Tack. Fan. Fan, kan. Fan, kan. Nej. Packet vi har fått. Ja. Jag lovar att hälften socialister. Ja. Jag skymte en hel del stalinist takter i vissa av dem. Hon är så förbannat med sig. Hon kan ju för fan inte försvara en skolgård. De skulle inte ens kunna försvara sin egen mat mot hundar och annat. Den tyska krigsmaskinen, Wehrmacht som de säger, ja. Den vinner ju på alla fronter. Jag blir... jag gör slarvsylt av allt motstånd. De har ett välsmort maskineri, tyskarna. Ja, det har de verkligen. Det har du helt rätt i. Välplanerat, organiserat. Tala om för dig, von Junkern. Av alla de här soldaterna vi får nu, det här manskapet, så skulle vi kunna få göra en bra soldat. En bra soldat skulle vi kunna. En bra soldat skulle vi kunna få fram här. Och alla de här personerna får... Jag ska tala om för dig. Det är fan lika bra. Vi åker ner till Tyskland och tar värmning där. Hur menar du? Nej, jag menar ju... Jag tycker... Det jag menar egentligen är... Man blir ju vansinnig när man fan inte ser en god man från den svenska folkstammen. Nej. Det germanska släktet håller på att raderas ut sakta. Och in kommer stalinister och annat pack. Precis. Det är precis det jag talar om. Den där översittartypen ger inte upp förrän han har knäckt oss. Enda sättet att få slut på det vore att sätta ett båda skott i pannan på honom. Ja, det vore något att drömma om, va? Men... Nej. Hut går hem. Ta det bara lugnt. Vi ska knäcka honom innan det här är slut.